Schweizaren Carlo Janka körde hem dagens VM-guld i storslalom i Val d'Isère. 22-åringen som ju tog bronset i störtlopp häromdagen var nu 71 hundradelar. Vi ska se bilder därifrån tror jag, men det här är ju andra historier. Nåväl, Carlo Janka, han vann alltså storslalom idag. 71 hundradelar snabbare än den här killen. Inte han heller snabbare än österrikaren Benjamin Reisch, vars silver faktiskt blev den allra första medaljen för Österrike i detta VM. Niklas Rainer ände svensk som fick köra andra åket. Han slutade 24. Nu ska vi stifta bekantskap med killen ni såg i bild alldeles nyss. AIK kan ikväll bli klart för hockeyns kvalserie direkt i TV4 Sport. Johan. I fjol blev AIK 10 i allsvenskan och med 5 omgångar kvar krävs det bara en enda poäng för att nå kvalserien. Anders Gotzi, lycklig sportchef. Vad är den stora förklaringen? Tre saker. Vi har två nya